Kanske som är snabbast upp. Ja, det ser ut som det. Jajamän. Före Kasper Lundström som är tvåa. Sen har vi... Ja, på tredjeplatsen är det Kasper och så Fredrik Karjala. Ja, de ställer sig i viss överallt sen i kurvorna. Det ställer Rosendal som leder och det verkar ha hittat vad felet var antagligen, men det ryker inte så mycket om bilen som det gjorde i början, första hitet. Karjalainen ligger tvåa. Sen har vi Wilma Pettersson från Stenungsund, eller från Skene Motorsällskap. Oj, oj, oj. Sen har vi Jessica Sundell, hon har tyvärr punktering på vänster fram. Ja, hon lyckas ta sig förbi Wilma. Jakten och tar sig med närmare 3 städer framme. Byter han ut lite och tappar lite där. Se om Estelle Rosendal kan hålla Fredrik bakom sig. Och ett varv kvar att köra när de passerar mål där. Wilma Pettersson håller alltjämt sin tredje plats. Nu har vi Jessica Sundell där bakom. Men vi koncentrerar oss på då är Fredrik Karjalainen uppe i ledningen. Sen Rosendal och tyvärr satt ner till en andra plats. Måste hon ha gjort någonting där borta. Jessica Sundell går igenom Willendaler. Vi ser här. Bilen är i alla fall ren, Fredrik. Använder hela varvtalsregister på motorn. Det gör Estelle Rosendal också. Vi tar Fredrik Karjalainen i mål på 7 poäng. Sen väntar vi på Estelle Rosendal som ska komma in på en andra plats här. Jajamän, i sin Volvo 240. Sen är det Wilma Pettersson som brukar passera mål i också innan det är riktigt avslutat.